Sändningen från Basketettan i samarbete med Konditori Bevur. God eftermiddag. Härlig söndag eftermiddag och välkomna till Västmanlands Television och Karlbergshallen i Köping. Där vi har en seriefinal i den södra Basketettan då Köping Basket tar emot Helsingborg. Köping som leder serien har vunnit 9 matcher, förlorat 2. Helsingborg har vunnit 8, förlorat 4. Kommer senast från en förlust borta mot Huddinge igår. Men det är en viktig match för Köping som behöver varje seger de kan få för att undvika nedflyttning. Det är första matchen utan Ronny Boggs också. Så fort de tänder lampan här i Karlbergshallen så ska jag gå igenom laguppställningarna. Det jag kan säga är att William Sund är tillbaka i Köping efter ett halvår på college i USA. Det blir spännande att se vad han kan göra och bidra till förra laget. Köping och Helsingborg möttes för 2 veckor sedan på bortaplan nere i Helsingborg. Då vann Köping. Och då var det Daniel Friberg och Sebastian Lindqvist som gjorde flest poäng. Och glädjande för Köping också comeback av Kenny Grant som har... Kevin Grant som hade skadade nyckelbensfäste eller någonting. Var borta ett par månaders tid. Nu är det tänt, nu kör vi. Vi börjar med Helsingborg. Anton Persson nummer 4. Han gjorde 33 poäng i gårdagens match mot Huddinge. Nummer 5, Rami Ismail. Nummer 6, Erik Lökholm. 7, Erik Joelsson. 8, Kasper Silver. 10, Patrik Andersson. 11, Patrik Brink. 15, Marco Marinkovic. Och laget coachas av Isak Lundén. Köping ställer upp med 4 Robertino Duric, 5 Kevin Grant, 6 Abbas Ibrahim, 7 Johan Byrger, 8 Viktor Sund, 9 Daniel Friberg, 10 Stefan Ilic, 11 William Sund, 13 Sebastian Lindqvist, 14 Tefik Sekai och 16 Mikael Axelsson. Johan Byrger och Viktor Sund, 2 unga killar, 16 år som Jotto har flyttat upp i A-truppen. Det finns även William Håkansson som inte ombytt idag. Och så har vi då William Sund tillbaka efter ett halvår i USA. Och Kevin Grant tillbaks efter skada. Det kan bli så att alltså varje seger är viktigt. Trots att Köping leder serien så är man bara ett fåtal segrar före de som ligger på nedflyttningsplats. Så det är viktigt för Köping att fortsätta ta de här matcherna på allvar och ta alla segrar man kan få så att man så tidigt som möjligt kan säkra en plats i division 1 nästa år. Eller överhuvudtaget att säkra en plats i division 1 nästa år. Jag pratade lite med Helsingborgs coach Isak Lundén här innan matchen och han sa att det är ett jämnt lag utan någon speciell stjärnspelare. Man är som bäst när man producerar som ett lag. Samtidigt hade man då i och för sig Anton Persson som gjorde över 30 poäng i gårdagens match. Så att, nog har de spelare som kan göra mycket poäng. Ska vi se här. Jag har inte fått någon startfemmor. Men... så fort de kommer in på plan ska jag ge er startfemmorna. Helsingborg startar med nummer 7, Erik Joelsson. Nummer 4, Anton Persson. Nummer 10, Patrik Andersson. Nummer 15, Marko Marinkovic. Och nummer 8, Kasper Silver. Köping ställer upp med, startar med Stefan Ilic, Mikael Axelsson. Nummer 14, Tefik Sekai. Robertino Duric och comebackande Kevin Grant. Vi får hoppas att axeln håller. Då man går fram. Är redo för uppkast.
som Köping tar hand om bollen, anfaller först. Och Robertino Djuric går hela vägen och gör 2 poäng. Fick en onödig foul av Stefan Ilić. Han ber direkt om ursäkt. Onödigt. Köping sätter upp ett anfall ganska högt upp i plan. Och den pressen bryter Helsingborg lätt. Och det är 2 poäng av Erik Johansson. Köping är samma sak i det här anfallet som förra anfallet. Robertino Djuric får bollen uppe vid 3 och får en screen av Stefan Ilić som rullar in mot korgen. Men nu faulades Robertino Djuric på vägen. Så Köping får börja om. Grant attackerar och får i den starkt. Helsingborg sätter upp ett anfall. Det är 2 poäng av Patrik Andersson. Köping har tidigare under säsongen varit mycket bra när man hinner ställa upp försvaret. Kanske har slarvat lite tillbaka springet, men man brukar hålla försvararna på ganska få poäng när man väl hinner få uppställt. Mikael Axelsson, bra move, sämre avslut. Steg fel och Köpingsboll. Mikael Axelsson ska kunna utnyttja det där oftare. Posta upp sin försvarare. Posta upp innebär då att man har ryggen mot sin försvarare och ryggen mot korgen. Och så försöker man skapa ett skott eller en passning därifrån. Försöker man igen och bra retur av Sekai. Grant får en 3 till och missar igen. Återigen gick man ner till Mikael Axelsson. Och så skapar man anfall därifrån. Robertino Djuric tar bollen, bryter en passning och sätter upp ett anfall igen. Lugnar ner tempot lite. Mikael Axelsson för 3, missar grovt. Stefan Ilić tar nästan returen. Köping har varit spellediga i 2 veckor. Helsingborg har spelat tätt med matcher. Har redan spelat 5 efter jul. Det är Köpings 3:e. Kanske tar ett tag innan Köping kommer in i matchtempo. Grant tar defensivet ur. Mikael Axelsson springer. Ingen foul på den attacken från Sekai. Domaren tillåter med lite fysiskt spel idag. Helsingborg kan sätta upp ett anfall. Här kommer Persson. Bra försvar där av Köping. Mikael Axelsson bryter passningen. Två lag som har börjat matchen med pikt försvarsspel. Det sämre anfall. Sekai attackerar korgen bra. Missar tyvärr layupen. Och Ilić petar ut bollen. Det var en bra attack. Patrik Andersson har bollen och får börja om igen Helsingborg. Mycket studsande nu från Helsingborg. Oj, mycket snyggt utav
Anton Perssons första poäng. Mycket snyggt där i, när skottklockan ljöd. Ett bra försvar av Köping, men ännu bättre avslut. Mikael Axelsson ner igen. Åh, 2 poäng och fall. Mikael Axelsson är för stor. Han har ett sånt övertag fysiskt där. Det skulle kunna göra så hela dagen. Bara backa in sin motståndare och vända sig om. Nu fick han i bollen. Samtidigt blev han faulad, så han får han ett straffkast, ett bonuskast. Och har chans att göra ställningen till 7-6 till Köping. Han missar tyvärr. Men tar tag i returen. Nu backar Robert Junodurić in sin motståndare. Och blir blockad. Tanken var god. Och Helsingborgsspelaren Marinkovic stod, hade foten på linjen när han fick passningen. Och räknas då som att han är ute. Nu sätter Helsingborg upp ett högt försvarsspel. Sekaj tar upp bollen för Köping, sätter upp ett spel. Nu postar man upp Grant här mot en mindre försvarare, men han fick inte bollen. Sekaj missade skottet och Helsingborg tog honom returen. Tror inte att det är vad Jotty vill, att Sekaj ska studsa lite och gå in och skjuta. Vill nog ha fler spelare inblandade i anfall. Bra retur av Stefan Ilic när Anton Persson missade från baseline. Domaren hittar en foul på... Det var Mikael Axelsson som fick fall för den screenen. Han hade inte position när screenen satt. Man måste stå helt still. Så efter snart 7 minuters spel, endast 6 poäng för båda lagen. Nu fick Robert Junodurić en fall. Bra försök där från Helsingborg. Bra passning in till Marinkovic och missa. Mikael Axelsson tog returen. Helsingborg har ställt upp i en zon. Och Grant hade ingenstans att ta vägen. Slog bort bollen. Och 2 poäng och Rami Ismail. Köping har tidigare under säsongen haft en länge som för dåligt bolltempo mot zon. Bra bolltempo, skottet missas. Bra retur av Grant. Missar tyvärr bollen i skottet igen. Och Helsingborg tar hand om bollen. Det är i alla fall ett ganska bra anfall mot zon. Han hade, bollen flyttades från sida till sida djup, på djupet och även... tillbaks ut igen. Bra skottlägg. Nu är det Köping som spelar bra försvar. Jagar Helsingborg nästan till mittlinjen. Då sätter Patrik Brink en trea. Jotty blir Jottys Köpings coach. Jottys Nikolaidis tar timeout. Och Helsingborg leder med 11-6. Men det handlar bara om att Köping missar. Man kommer till relativt bra skottlägen. Men man får helt enkelt inte in bollen. Idag har vi lite tekniska problem, ni som har varit med oss tidigare. Vi har ju kunnat lyssna på Jotty under timeouterna. Men tyvärr så vill inte teknikens gudar vara med. Så det blir ingen timeout, ingen snack från Jotty timeouter och ingen halvtidsintervju. Däremot så ska vi ha en intervju efter matchen. Förhoppningsvis en segerintervju. Så efter nästan 9 minuters spel
Nej, efter nästan 7 minuters spel står det 11-6 till gästerna Helsingborg. En trög start för Köping som inte riktigt får igång anfallet. Och man har kommit till hyfsade skott på slutet, men då har inte bollen gått i. Det blir nog byten. Abbas Ibrahim kommer in i Köping istället för Grant. Annars har man samma fem inne. Helsingborg har samma fem som innan timeouten. Om man spelar en så fortsätter i sin zon. Passningen kommer bakom, men den passningen är, tanken är god, men den ska komma framför honom. Jag tycker nog att Mikael Axelsson ska gå själv mot korgen. Men det kan en konsekvens av de tidigare missade skotten. Köping fortsätter med sitt man-man-försvar. Bra försvar av Stefan Ilic. Står upp starkt med raka armar. Därför blev det inte foul. Abbas Ibrahim från base. Bra anfall, bra fart på bollen. Hittar en öppen spelare för ett hyfsat medeldistansskott. 3 poäng. Miss. Och Mikael Axelsson tar retur. Och nu måste Köping springa, så hinner Helsingborg sätta upp sitt anfall. Och den där passningen är bra. Abbas Ibrahim gör det bättre av. Helsingborg anfaller snabbt. Kasper Silver attackerar korgen och blir faulad. Sekai. Tefik Sekai fick foul. Och Köping byter in Grant och Daniel Friberg. Två straffkast också. Ja. Domaren anser att det var i skottögonblicket, så då får Kasper Silver skjuta 2 straffkast. Daniel Friberg som precis kom in var mycket bra mot Köping, mot Helsingborg senast. Kasper Silver sätter det första och utökar Helsingborgs ledning till 12-8. Och så sätter den andra. Och sen får han gå och sätta sig. Helsingborg byter in Patrik Andersson. Ja, man fortsätter spela här. Plockar upp man-man-försvar på hela plan. Så Köping Gardsen får jobba lite. Bra passning av Daniel Friberg till Kevin Grant. Starkt av Grant att plocka upp den passningen som kom nere vid fotknölarna. Foul på Abbas Ibrahim. Och eftersom Abbas Ibrahim Köping har lagfoul, blir det 2 straffkast. Det är farligt att chansa på att stjäla passarna sådär. Lyckas man inte stjäla bollen straffas det ofta den här gången med en foul. Patrik Andersson sätter den första utan problem. Och den andra. Ställningen är 15-10. Nu är Grant som tar upp bollen. Köpings boll. Hade man tur. Stefan Ilic passar bort bollen. Helsingborgs spelarna styr ut den. Och lyckas inte rädda kvar den. Så det blir Köping får behålla bollen. 13 sekunder kvar på skottklockan. Helsingborg. Och inför Helsingborg för första gången idag, Erik Lökholm. Daniel Friberg. 2 poäng. Första skottet i matchen. Han tar en inkastvariant där Friberg fick ett
öppet skott från baseline. Tufft att fejda sådär. Det kan vara svårt att få i bollen. Två poäng av Erik Johansson. Köpingsspelarna gick på den där skottfinten. En bra skottfint. Och så fick han i bollen, blev faulad och får chans till bonuskast. Vet jag inte om det var Stefan Ilic eller Daniel Friberg som fick faulen. Erik Johansson. Så Helsingborg leder med 6 poäng. Och Köping får svårt att få i bollen. Det var två nästan spel. Först var det nästan så att Köping bröt under pressen jättefint och fick ett enkelt skott. Sen var det nästan att Helsingborg försvararen bröt passningen och fick bollen till sig. Men istället blir Köpings boll. Ja, då man hittar en foul där. Robert Juris skottfinta gick förbi sin försvarare, hittade domaren en foul på Patrik Andersson. Sekunder kvar av första perioden. Köping har väldigt svårt att komma till enkla skott nu och få i bollen. Helsingborg spelar bra försvar. Köping spelar utan rörelse i anfall. Bra brytning av Robert Djuric. 10 sekunder kvar. Robert Djuric, foul. Domaren bedömer att det var i skottögonblicket. Han får skjuta 2 straffkast. Han läste spelet bra i anfall där och sen försökte han med sig lite klassisk, som man på engelska säger, bully ball. Han försökte helt enkelt knuffa sig fram till korgen. Och då man bedömde då att det var foul på Helsingborgsspelaren. Köping behöver stoppa i straffkasten man får. Man har endast 12 poäng ens i första kvarten. Bör man stoppa i dem här. Sådär ja. Och in för första gången den här säsongen för Köping, William Sund. Och Helsingborg bröt den pressen. Kommer komma till ett bra sista skott. Jättefint. Nu ska vi se vem du har. Erik Lökholm. Köping försökte stjäla bollen. Försvar. Helsingborg bröt pressen bra och satte precis på slutsignalen av första kvarten. Köping leder då med 20-13. Jag väntar, ska få lite statistik. Efter första kvarten så kan ni, tror jag inte Jotte eller Köping är nöjda med anfall. Försvaret var hyfsat till en början, men nu har det stuckit iväg. Redan 20 poäng blev det till slut för Helsingborg. Men Köpings endast 13 poäng, det är inte bra. Sådär, nu kommer statistiklappen tyvärr. Tack så mycket. Nu ska vi se vad vi har här. I Helsingborg har vi Erik Johansson med 5. 5 poäng. Ja, annars så, det är precis som tränaren Isak Lundén sa innan matchen. De är jämna i poänggörandet. De har 7 spelare som redan har gjort poäng. Köping, då är det Kevin Grant 4, Robert Djuric 3, Daniel Friberg och Abba... Nu ska vi se här. Abba Sibren har gjort 2, ja, och Tefik Sekar. Mikael Axelsson har gjort 3 returer, också värt att nämna. Helsingborg börjar andra kvarten med en ledning med 20-13.
Köping börjar den här kvarten med zon. Och en nackdel när man tar zon är att man kan komma efter på de offensiva returerna. Köping fick bollen då Daniel Friberg är på passningen och sen slår en Helsingborg-spelare ut den. Och Helsingborg fortsätter att plocka upp i försvar högt. Tar det lite sekunder innan Köping kan få igång sitt anfallsspel. Daniel Friberg försökte sig på en svår passning till Grant som inte var beredd på det. Och vet inte om bollen hade, passningen hade kunnat räddas även om han var beredd på det. Plockar Köping upp lite högre också. Men den bröt Helsingborg bra. Men man har endast 15 sekunder på sig när man kommer upp i anfall. Tufft skott från för Lökholm som han missar. Sebastian Lindqvist missar skottet. Marinkovic tar retur och Lindqvist blir frustrerad och faular. Slår efter bollen. Köping byter in Mikael Axelsson igen. Nu blir man mycket större. Och Helsingborg byter in sin point guard Anton Persson. Köping plockar upp i försvar lite högre också. Köping skulle behöva kunna få stopp och lite enkla poäng genom att kontra i bollen. Man har så förtvärligt svårt att få i bollen. Oj, en foul, ja. Bra av Grant och Daniel Friberg försökte utnyttja att Friberg hade en kortare försvarare på sig. Och då försvararen valde att spela försvar framför. Så försökte man få in boll, lobba försvararen så Friberg skulle bli fri. Men nu kom den kille bakom och faula. Williamson tar in bollen för Köping under korgen. Bra inkastvariant där Mikael Axelsson blir helt fri och stoppar i bollen. Tror att Daniel Fibers blöder och därför inte får vara kvar på banan. Och Robert Gino Duric kommer in. Nästan Köpingsboll där. Robert Gino Duric bröt passningen men man var inte riktigt beredd och tror att det var Mikael Axelsson som slog ut den. Så Köping kan steppa upp defense här. Försvarsspelet alltså. Robert Gino Duric tar returen och så trampar man. Och en bra passning. Och foul. Bra passning av Robert Gino Duric. Bra sprunget och fångat och Grant. Och man får säga att det är en bra foul också. Han hade ingen chans att få i bollen. Så då blev det två kast. Helsingborg tar timeout. Jag hade fel. Jag sa att Tefik Sekai hade gjort 2 poäng. Men i statistiken sa han inte det. Det var nog Mikael Axelsson som har gjort 2 poäng. Och så gjorde han 2 poäng nu. Så han är uppe i 4. Det är en riktigt poängsnål historia det här. Den andra kvarten leder Köping med 2-0 efter dryga 2 minuters spel. Så båda lagen spelar bra, hårt defense, men har svårt att få i bollarna. Jag tror dock att Köping kommer komma in i... Jag ska inte skylla på ringrost, men jag tror att... Många Köping, Grant har varit skadad, Sund har inte varit med på hela hösten. Och nu när Ronny Boggs och Amir Novic har lämnat truppen av olika anledningar så är det fler spelare som får nya roller. Så det kan ta lite tid att komma in i det hela. Så jag tror nog att det blir bra. Det kan bli bra för Köping till slut och ändå.
Och tycker att Robertino Duric har visat bra försvarsspel med snabba händer, brutit några passningar. Det kan för övrigt säga Ronny Boggs som lämnade Köping, spelar för Borås både i ligan och i Europacupen. Snällt av Köping att släppa honom då man faktiskt hade kontrakt och kunde behålla honom. Det ger andra spelare en chans att ta en större roll i laget. Mikael Axelsson petar i turen till Robertino Duric. Och så har han en trea. Han tar god tid på sig och missar Sebastian Lindqvist. Foul på Sebastian Lindqvist. Hans andra foul. Jag tycker jag är svår då jag tycker att han är på bollen. Då man bedömer att han lutar sig över. Hade Helsingborg tur här. Det är andra gången de inte tar retur efter straffkast. Och Köping missar skottet. Mikael Axelsson måste vara foul. Ja. Mikael Axelsson tar retur, blir foulad av Anton Persson. Mikael Axelsson blev lite sur. Foul på Anton Persson i alla fall. Köpings boll under korgen. Och hans andra foul. Går de in till Mikael Axelsson. Så man tar tid på sig. Här måste han göra poäng. Han måste få i bollen för... När han väl vänder, det är ingen som är uppe och försöker blocka han eller störa. Han gör det bra ända till skottögonblicket. Tre poäng, miss. Och Axelsson tar en ny retur. Nu måste Köping få upp tempot efter man tar retur. Det tar för lång tid. Alldeles för långsamt anfall. Sebastian Lindqvist lågt med bollen. Bra utblockering där. Sebastian Lindqvist kom till ett hyfsat skott. Missade och så tog en bra retur där. Fem Köpingsspelare och bollen gick till en Helsingborgsspelare. Helsingborgs boll. Helsingborg byter in nummer 6. Erik... Nej, jag såg inte. Ja, Patrik Andersson är det som kom in. Såg fel på tröjan. Små siffror där på bröstet. 9 sekunder kvar på skottklockan. Helsingborg har bollen under korgen. En planka i tre. Var inte meningen. Det lovar jag. Men de räknas de också. De drygger ut ledningen till 23-16. Köping får inte igång någon anfall överhuvudtaget. Och det är... Köping byter in Sekai. Får man in en point guard i alla fall. Poäng igen av Patrik Andersson och foul. Såg inte vem foulen var på. Förfärades bara av att Köpingsspelarna återigen går på skottvinten och foular. Och Andersson här kan dryga ut ledningen till 26-16. Och att släppa in 26 poäng efter en och en halv quarter är inte dåligt. Men att bara göra 16, det är under all kritik. Och det är nog att de inte riktigt är bekväma med sina nya roller än. Och att det saknas naturlig spelfördelare. Missar man ju skotten. Grant går starkt i korgen och får i den. Starkt gjort av Grant.
Köping är tillbaka i man-man-försvar. Man har varit ett tag. Och en moving screen där på 15. En bra offensiv move. Säkert tar det turen. Och trampar. Det är för mycket studs. Airball av Sebastian Lindqvist, men Mikael Axelsson tar retur och stoppar i den. Har tagit många returer nu Mikael Axelsson, och därför kan peta i den också. Se om det här är vad som krävs för att Köping ska komma in i det. Oh. Retur av Mikael Axelsson igen. Mikael Axelsson är sur. Och där sprang Sebastian Lindqvist bra, det borde han få bollen. Köping studsar för mycket i sina snabba uppspel. Och där studsar. Ja. Det är uppkast och pilen är på Köping, så Köping får behålla bollen. Det är 13 sekunder kvar. Helsingborg byter in Ismail och Persson. Jag tycker att Köping, när man har stoppat i anfall, har chans att kontra. Inte ska dribbla så mycket, försöka passa fram bollen. Och då hänger det på att de utan boll springer. Men den som har bollen måste titta framåt. Bra passning av Sebastian Lindqvist till Mikael Axelsson. 22-26. Köping gjort ett litet tryck här för att komma i fatt. Och det är Ismail mot Sekai på toppen. Pick and roll av Helsingborg, man gjorde bra, men Sebastian Lindqvist var disciplinerad i försvar och inte slog efter den där. Och Robertino Duric attackerar korgen, blir faulad och får skjuta två straffkast. Timeout av Helsingborg. Och när vi kommer tillbaka från timeouten så är det två straffkast till Robertino Duric som har chansen att minska Helsingborgs ledning till 2 poäng. Jag har inte den exakta tiden, men det känns som att Köping gjorde fler poäng den sista minuten än vad man gjorde de första 6 i den här kvarten. Mikael Axelsson har är lite sur och har visat lite, vad ska man säga, lite vinnarskalle eller fighting face. Har tagit i lite här, tagit några stora returer och fått i bollen. Kanske är det det som krävs för att driva på det här laget. Helsingborg, jag kan tycka att Helsingborg, precis som Köping, har svårt att få igång ett anfall. Det tar väldigt många sekunder innan man får igång anfallsspelet. Däremot så skjuter man bättre än Köping. Båda lagen kämpar på bra i försvar, håller motståndarna på låg skottprocent. Så vi har 3:30 kvar av andra kvarten och Helsingborg leder med 26-22. Det är 2 straffkast till Robertino Duric. Köping har bytt in Stefan Ilic istället för Sebastian Lindqvist. Lite sämre framåt men tyngre bakåt. Ilic är en bättre returtagare än vad Lindqvist är, men han är inte lika bra offensivt tycker jag. Men båda är stora och tar mycket returer. Och Robertino Duric sätter första. Se om det är det som krävs att, vad ska jag säga, öppna ketchupflaskan. Robertino Duric är en väldigt han kan sätta allt när han väl kommer igång. Det är nog Köpings boll där, va? Nej, det är bedömd att det var Ilic som hade ute. Robertino Duric som spelare brukar säga varje söndag att när han väl sätter en boll, då kan han sätta hur mycket som helst. Det är Ismail som styr spelet nu för Helsingborg. Köping tillbaka i zon. Oh, så tog man returen Helsingborg. Bra jobbat på den offensiva returen. Foul på Mikael Axelsson. Sida.
Bra gjort av Ismail att attackera där. Man måste attackera i luckorna som blir i zonen. Nu blir det lätt att alla står utanför trepunktslinjen och man skjuter treor. Men båda lagen har ju visat att de har svårt att få i bollen. Så måste man attackera, söka enklare avslut. Nu är man tillbaka till man igen, Köping. Och en trea av Patrik Andersson. Nu sätter man upp en press också. En viktig treare där för Helsingborg. Kanske som Köping var på väg in i matchen. Och den där sitter. Sitter i perfekt vinkel för det här skottet. Syndes tidigt att den var på väg in. 26-29. Tre poäng till. Ja, Mikael Axelsson tar ytterligare en retur. Robert Gino Djuric tar upp bollen. Sekar för tre. Miss. Ilic kör retur. Tappar bollen och så suckar han. Det var synd. Där är Köpingläget. Och bra gjort. Persson för tre. Klockren. Bra bolltempo där. Så, nu har lagen kommit igång här och börjar göra lite poäng. Tre sekunder på Stefan Ilic. Köping tar timeout. Ska också byta in Abbas Ibrahim istället för Mikael Axelsson. Det sista som hände här, alltså en tre sekunders avlåsning. Man får som offensiv spelare inte stå i det som man skulle kunna kalla straffområdet. Men det kallas ju då tre sekunders området. Det är den rektangulära rutan som går ut från korgen. Den som tjejerna just nu håller på och torkar, om ni tittar på banan. Det är tre sekunders området. Där får man inte stå i mer än tre sekunder om inte bollen skjuts. Så man stått där och väntat på passning i tre sekunder och inte fått den. Då måste man springa ut ur området till man får gå in igen. Det är en avblåsning. Den blåser lite så här godtyckliga avblåsningar. Vissa domare blåser, andra inte. Men det här var tydligt tre sekunder på Stefan Ilic. Och från Helsingborgsbänken med rätta började uppmärksammade domaren på det. Så hade de inget val annat än att blåsa. Så en och en halv minut kvar. 32-26. Och Helsingborgs boll. Helsingborgs boll. Köping går ganska litet nu. Man spelar med en stor spelare. Och Helsingborg har ju bara en storspelare i Markim Marimovic. Och en billig foul på Robertino Djuric. Och det blir lagfoul, så det är två kast för Anton Persson. Tycker det var en billig avblåsning då han är med fötterna. Och skulle domarna kunna släppa. Persson får i den här. Ledningen är nu 7 poäng för Helsingborg. Och 8 poäng. Man fortsätter med försvaret högt upp. Går också in. Robertino Djuric. Känns som Köpings bästa anfallsvapen just nu. Ger bollen till Djuric. 40 sekunder kvar av bra försvar. Ismail håller bollen levande. Det måste varit nästan varit stegfjäll. Stefan Ilic. Ja, men vad gör ni? Jag ställer frågan, vad gör ni? Köpingsspelarna står och tittar ner i backen och inte vakna. Där hade man ypperligt
ypperligt läge att knappa in i för sista anfallet. Nu går man jättelite till Köping. Nu har man 3 spelare över 2 meter på bänken. Jag tänker mig att de kommer jaga de här guardsen. 30 sekunder kvar. Helsingborg leder med 34-29. Slarvade Köping bort ett ypperligt läge att få kontra in bollen. Spelar man zon. Abbas Ibrahim tar retur. Foul. Och då får Abbas Ibrahim skjuta 2 straffkast. Eftersom det är lagfoul. Ramil Ismail faular. Isak Lundén, tränare i Helsingborg, visar mest känslor i Karlbergshallen idag. Det är väldigt besviken. Fler spelare skulle behöva tända till så där. Viktiga straffkast här för Abbas Ibrahim. Sätter i båda. Han sätter första. Som jag sagt tidigare, blir ingen halvtidsintervju idag, utan vi tar intervjun med Jotti efter matchen. Det är 9 sekunder kvar. Helsingborg leder med 3 poäng. Oj, bra screen. Han får i den. Mycket starkt. Mycket starkt av Anton Persson får i den bollen. Köpingsspelarna vågade inte faula då det var lagfaul. Gjorde ställningen till 36-31. Nu tar vi en liten paus. Vi går och brygger er en kopp kaffe. Äter en skinkmacka. Kommer ni tillbaka? Tar vi lite statistik i inledningen av sändningen innan tredje kvarten börjar. 36-31. En försvarsinriktad match har vi. Jag tycker att Köping saknar intensitet i anfall. Vi återkommer till andra halvlek. Jag tar en paus jag också. Tack och hej. Sändningen från Basketettan i samarbete med Konditori Bevur. Sändningen från Basketettan i samarbete med Konditori Bevur. Ja, välkomna tillbaka till den andra halvleken till Karlbergshallen ska jag säga, och den andra halvleken mellan Köpings Basket och Helsingborgs Basket. Toppmatch i Division 1 södra. Spelet i sig är dock långt ifrån toppbasket tycker jag. Helsingborg leder med 36-31. Som ni hör, väldigt lite poäng framåt. Försvaret är bra, men anfallet, båda lagen under all kritik. Köping ligger under av den anledningen att man känns inte som man har huvudet med i matchen helt enkelt. Det är mycket så här, bollen rullar genom händerna och man står och sover lite. Men jag ska ta fram lite statistik så här. Det finns vissa saker som är bra. Robin Djuric, 10 poäng, kom igång med skyttet i andra kvarten. Mikael Axelsson, hela 11 returer och 8 poäng. Så nästan en dubbel-dubbel i första halvlek. Men Köping har 9 turnovers. Helsingborg har bara 7. Helsingborg så är Patrik Andersson på 10 poäng. Han har satt 2-3 år bland annat. Och tar man Anton Persson på 9 poäng. Annat, är det någonting annat här i statistiken som sticker ut? Jag ska se här. Erik Johansson har gjort 8 poäng i Helsingborg och har tagit 6 returer. Och Köping, ska vi se vad vi har här. Köping har 5 av 9 på straffkast. Helsingborg 8 av 8. Där gäller det att stoppa i straffkasten. Inget av lagen. Ja, Robert Inodoric har 3 foul. Så det är väl den som är närmast att vara i foulproblem. Och Helsingborg så är det ingen som har 4 spelare med 2 foul. Vi får se om Köping väljer att... Jag tycker att Köping, eftersom man spelar bra försvar, tycker att man ska springa lite mer i anfall. Sätta bollen i backen och... springa mer i anfall så man får enklare poäng. Då tänkte jag att Köping skulle starta med en mindre, storleksmässigt mindre startfemma. Men det gör man inte. Man startar med samma 5 som första halvlek. Sekai, Djuric, Ilic, Grant och Mikael Axelsson.
Helsingborg startar med Marinovic, Joelsson. Ja, man startar med samma fem också. Persson, Joelsson, Silver, Andersson och Marinkovic. Nej, det gör man inte. Jo, det gör man visst. Vad bra. Då är vi med igen. Nu börjar det andra halvlek. Helsingborg leder 36-31. Jönköping får igång intensiteten. Framförallt anfallsmässigt kan jag tycka. De man i försvar spelade ganska bra. Bra försvar. Mikael Axelsson blockar. Följer med attackerande Joelsson och blockar bollen. Då man bedömer att Köping som gör ett bakåtspel, men de flesta i den här hallen tycker att bollen tog på Helsingborgsspelarens fot innan den gick över. Jotte är inte nöjd med det. Domaren däremot är tvärsäker. Spelar ingen roll hur mycket de argumenterar. Helsingborgs boll är det. Ytterligare ett anfallsläge som försvinner. Bra gjort av Persson. Foul. Stefan Ilers tar returen. Nu börjar man andra halvlek med bra försvar. Nu ska man få igång anfallet också. Grant attackerar, missar och retur av Joelsson. Bra händer av Robert Junior Djuric som attackerar hela vägen. Foul och bollen går i! Kasper Silver tycker inte att han foular. Det går att diskutera såklart. Sådana där lägen blåser domaren ofta. I alla fall 2 poäng av Robert Junior Djuric. Och hans tredje stil också. Starkt gjort. Den här gången är Helsingborgs coach Lundén inte nöjd med domaren. Inte lätt att vara domare. Och Robert Ginodori stoppar i den. Ställningen 34-36. Se om Köping kan få fjärde raka Helsingborg-anfallet utan att släppa en poäng. Missar trea med en retur och en trea till och Grant tar retur. Grant sätter upp ett anfall för Köping. Man vet inte riktigt vad man ska göra. Jag tror att man letar Djuric. Han är den som är hetast i Köping. Mikael Axelsson postar upp en mindre försvarare. Ska bara gå rakt upp där. Ja, han skjuter airball, men Helsingborg-spelaren petar ut den. 3 sekunder kvar på skottklockan. Helsingborg byter in Ismail. Tanken är god. Mikael Axelsson lite försynt när han går upp där. Robert Gino Djuric hade inte koll på klockan. Och sen blev han påminnad att det var 1 sekund kvar av skottklockan och då sköt han en airball. Dålig kommunikation, dålig uppmärksamhet. Var inte helt nöjda med den inkastvarianten. Ismail tar upp bollen för Helsingborg. Och fjärde stilen utav Robert Gino Djuric. Visar prov på spelsinne när han bryter de där passningarna. Stefan Ilic misslyckas. Fortfarande bra defense, sämre offense i Köping. Det betyder Djuric har 4 steals. 2 anfall i rad har brutit passningar. Det är mycket bra. S-
Snyggt, snygg avslutning av Anton Persson där. Han fick ändra skottet flera gånger. Robertino Djuric. Det är där Köpings anfall helt enkom med Robertino Djuric just nu. Och trots det dåliga anfallsspelet första halvlek, okoncentrerade, så är man med i den här matchen i allra högsta grad. Bra defense nu. Och en trea. Och den är i och ut och Ismail tar bollen och Seca gör en onödig foul. Viktig retur där av Rami Ismail. Köping byter in Sebastian Lindqvist istället för Stefan Ilic. Helsingborg byter in Patrik Brink istället för Marinkovic. Då går man lite, då blir man väldigt små i Helsingborg jämfört med Köping. Nu ska man mer än Köping borde ännu tydligare nu få ner bollen till någon av sina stora killar inside. Ismail kastar bort bollen. Tycker att hans lagkamrater borde varit beredda på den här passningen. Vågade inte gå upp mot Köpings stora spelare. Sätter man upp en press. Zon. Nu ska bollen hamna i Robertino Djuric händer så han kan få skjuta sina treor. Tanken är god av Sebastian Lindqvist, men man måste vara mer bestämd där. Köping gör så mycket, nästan bra. Istället blir det dåligt. Mikael Axelsson tar retur igen. Viktig retur, stark retur. Precis. Kort. Den, det är rätt. Rätt person som skjuter skotten. Mikael Axelsson nära tar retur. Bra defensiv retur. Helsingborg kan gå tillbaka. Robertino Djuric. Ytterligare en stil. Nu blir han av med bollen. Jag sätter igång. Snabba händer av Djuric här. Nu väljer man de enkla lata alternativen. Man står och skjuter tre år. Slipper man kroppskontakt. Där har man Stefan Lindqvist, Sebastian Lindqvist postar upp sin kille. Måste han få bollen? Foul på Mikael Axelsson. Erik Johansson attackerar honom och blir då man bedömer att han knuffar. Och Mikael Axelsson blir utbytt. Inte alls glad, inte säker heller. Abbas Ibrahim kommer in och Daniel Fyber. Det första. Det andra sätter också. Ledningen är nu 40-36. Bra gjort där, Abbas Ibrahim till Lindqvist. Tyckte att Köping tog det lite väl lugnt, men man bröt den pressen fint och Sebastian Lindqvist fick en enkel layup. Nästan så att han ska gå på en tvåhandsdunk tycker jag. Men poäng är ju poäng. Och Abbas Ibrahim, bra stil. Och så en snabb passning till Grant. Och där kvitterar man. Så där kan man göra så enkelt. En passning sidled, en passning djup och en kille som springer. Ingen dribbling behövs. Jättefint fast break för Köping.
som har kvitterat ledningen nu. Tre sekunder på Erik Johansson. Samma avlossning som Köping åkte på i första halvlek. Han stod alltså för länge i tre sekundersområdet. Helsingborg byter genom Stin Marinkovic så man får lite mer storlek. Så byter man också in nummer 8, Kasper Silver. Gräntar upp bollen för Köping. Attacker bevakad av Ismail. Köping han inte får iväg, han inte träffar ingen innan 24 sekunder är slut. Jotti Nikolaidis tar timeout. Tanken var god, lite dåligt bolltempo, men han fick ner bollen djupt till Abbas Ibrahim. Hade han haft några sekunder till godo där hade han kunnat i lugn och ro antingen tagit skott eller passat in bollen. Nu blev det lite hafsigt på slutet. Men det är aldrig fel att få ner bollen djupt så där. Och sen gärna få upp bollen till den spelaren som står i straffkastlinjen. Ska styra spelet lite mer därifrån. Köping har dock jobbat sig in i matchen igen. 40 och lika. Men som sagt, det är inget målfyrverkeri. Ställningen i den här kvarten är 9-4 till Köping. Och då tycker man att Köping är ute i tryck. Varje poäng är viktigt. Det är viktigt i sådana här matcher när det inte blir så många poäng framåt. Försvarsmässigt är båda lagen bra. Nu kan jag tycka, kanske orättvist mot Helsingborg, men jag tycker att Köping spelar dåligt i anfall och bra i försvar. Men det kan vara precis likadant, att det är Helsingborg som är bra i anfall och dåligt i försvar. Nej, tvärtom. Att Helsingborg också spelar bra försvar men dåligt anfall, och därför verkar Köping dåligt. Men jag tycker som Köpingspelarna fortfarande inte är som är med till 100%, men inte på tårna, en gammal klyscha. 40 lika, 3 minuter kvar. Ismail mot Juric. Ismail attackerar. Obefintligt hjälpförsvar, bra attack. Nu spelar man en press, man ska inte ha... Han bröt pressen. Nu är bara 13 sekunder kvar. Bra passning. Och foul och i. Avsäcklig foul då för domar. Jag såg inte vad riktigt var. Han bedömde en hård foul. Abbas Ibrahim blev arg. Det såg jag. Så var det en fantastisk passning av Djuric. Och det är 2 poäng. Köping får alltså behålla bollen efter straffen. Och den hoppar ut. Köping får behålla bollen. Ja. Nu är det lite oklarheter här, men man får trots att när det blev osportslig foul så fick han inte skjuta bonuskastet för att bollen gick ut, utan man fick skjuta, man får behålla bollen istället. Han bara ska gå för 3. Missar. Robertino Juric tar retur. Abbas med vänsterhanden missar. Lindqvist har retur. Får inte i bollen. Den hade Köping ypperligt läge att återigen ta ledningen i den här matchen. Det var ett tag sedan. Nu spelar Helsingborg ner bollen till Marinkovic. Bra bolltempo i Helsingborg också. Men han sköt för långt. Abbas tar returen med hjälp av Friberg. Och Tefik sätter fart för Köping här. Abbas lugnar ner spelet. Inbollen bra till Lindqvist, men han måste ta emot de passningarna. Ytterligare en turnover av Köping.
kort av Sebastian Lindqvist, bröt den passningen. 4 sekunder kvar på skottklockan. Helsingborg boll. Och Helsingborg byter in Anton Persson. Troligtvis, jag skulle gissa på att det är honom man går till för att få det här avslutet. Japp, här blir han lossgrinad. Oj, tur med studsen, men bollen gick i. Kasper Silver. Marinkovic vann striden mot Sebastian Lindqvist under korgen. Och han missade skottet och sen gick bollen ut och det är Helsingborgs boll. Nästan stil på Seca där. Bra foul av Lindqvist. Marinkovic missar båda kasten, eller skottet, får skjuta 2 straffkast. En bra passning av Anton Persson och ja, bra passning helt enkelt. En bra foul också. Istället för 2 poäng och straffkast blir det bara max 2 poäng. Sätter första. Ett kast. Ledningen upp i 3 poäng, kan bli 4 poäng efter det här skottet. Det blev det inte. 45-42 till Helsingborg som sätter upp en press och det är jätteslarvigt gjort. Och nu blir det en osportlig foul på Tefik Sekar. Så blir det 2 straffkast, man får bara hålla bollen i sidan. Köping har jobbat sig in i matchen och sen bjuder man på det här. Jag är... Ja, helt enkelt har gett bort initiativet. Man hade klassiska, eller det som kallas på basketspråk, momentum. Det var Köping som hade flytet i matchen. Men nu har man, det har man gett bort och Helsingborg leder med 47-42. Man får behålla bollen. Så, en minut kvar av korten. 47-42 till Helsingborg. Marinkovic är snygg skott där. Innan Mikael Axelsson han etablerat riktigt försvarsspel. Så ledningen är nu 7 poäng. En viktiga anfall här för Köping på slutet. Paula Pell. Robertino Djuric. Det är mannen som ska göra det för Köping idag. Tredje foul på Helsingborgs Marko Marinkovic. Viktigt att de sätter i den här. Missar. Missat många straffkast nu Köping. Riktigt anfall här. Riktigt läge. Erik Johansson, en 3. Tvåa, han missar. Och Helsingborg leder med 58-44. Man dryggade ut ledningen. Det är... Köping går bort det. Jag tyckte man kom in i matchen. Och så tappar man det. När man kommer upp i lika. Det är som att de tänker att det kommer ordna sig. Vi får kämpa lite om det ska ordna sig. Defensivt, hyfsat bra fortfarande. Anfallsmässigt är det bara Robertino Djuric som funkar. Om statistik gubbarna kan komma här.
trean. Det första jag ska titta, på är hur många missade straffkast. Köping har missat 6 straffkast. 6 av 12, endast 50%. Helsingborg har 13 av 14. Det är mycket bra. 6 av 12 är... Ja, det är inte bra. Annars är Robertino Djuric 17 poäng i Köping. Sen kommer Kevin Grant på 9 och Abbas Ibrahim på 6. Mikael Axelsson har 8 också. Det är de som har gjort poäng. I Helsingborg har vi Erik Joelsson 13 och Anton Persson 11. Ska vi se här. Robertino Djuric har 5 steals. Det är också bra. Det är med bollen till Mikael Axelsson, postar upp. Bra tålamod av Mikael Axelsson. Tog ner honom lågt runt korgen. Det gjorde Mikael Axelsson till 10:e poäng. Han har gjort en dubbel-dubbel. Alltså dubbla poäng och returer. Foul på Daniel Friberg. Skulle jag tro. Japp. Det byter han ut Robertino Djuric. Kanske att han får vila inför slutet. Han behövs hans offensiv. Anton Persson för 3. Som fick ta upp bollen. Jag tror inte det är tanken. Det gick ju bra ändå. Abbas Ibrahim. Inte ens nära tänkte jag säga. Och Helsingborg tar returen. Och Persson för 3 igen. Abbas tar retur. Och ger bort bollen. Och tar retur igen. Och nu får han bollen till Grant. Attackerar, missar. Och Helsingborgs boll. Och Abbas får byta och in kommer Williamson. Silve sätter upp spelet för Helsingborg från screen av Marinkovic. En 2-poängare av Anton Persson. Köpings försvar är oreda. Helsingborg börjar stoppa i bollarna nu. Köpingsspel här. Mikael Axelsson väljer att ta backa ner. Och det är en uppenbar foul tycker jag, men då man låter det gå. Ett svårt skottval i vilket fall. Oh, jättefint anfall. Köping hade tur. Jättefint anfall där av Helsingborg. Där missar man bollen. Då är det inte värt någonting. Grant sätter upp spelet. Leder alltså med 11 poäng helt plötsligt Helsingborg. Stod på linjen, han tog returen. Inga poäng. Time out. Nu börjar det bli bråttom för Köping här om man ska vända det här. Man har tappat försvarsintensiteten och man har obefintligt anfall. Jag känner mig som en surgubbe när jag sitter här, men idag är det mycket som är negativt helt enkelt. Sju och 14 före matchen. Helsingborg leder med 11 poäng. Och har bollen. Har inkast under egen korg.
2. Nu har tjejerna stoppat färdigt. Abbas Ibrahim tillbaka på banan igen för Köping. 11 poäng upp för Helsingborg, 7 minuter kvar. Sjätte stilen för Robert Gynodjuric. Och så stannade anfallet av. Bra passning. Och Abbas får i bollen. Jättefint gjort. Robert Gynodjuric bakom allting i Köping idag. Hans sjätte stil och sen en bra passning till Abbas Ibrahim. Det var Patrik Bring som stoppade i den trean. Vi ser att Mikael Axelsson kan backa ner försvararen. Det gör han. Och bollen missas. Bra Grant och får i bollen. Bra. Grant offensiv retur och petar i bollen. Nu är det 60-50. 60 meter kvar. Då behöver man några stopp till i försvar här. Ibrahim tar retur, bollen till Duric och sen Grant. Abbas Ibrahim för 3, missar grovt. Och ingen på retur, bra retur av Brink. Blockerar ut bra och fick bollen. Stil nummer 7. Nu gör det 7 stil. Vi har ställningen 52-60. Tyvärr så är det bara Djuric än så länge som håller nivån. Både framåt och bakåt och konsekvent också. Nu återigen har man momentum här och man är lite på gång. Ställningen är 60-52. 5-13 kvar. Matchen är långt ifrån över. Men det krävs att Köping behåller försvarsdisciplinen. Men även att man i anfall kan få igång fler spelare. Helsingborg har kommit igång med skyttet fint. Så att några... Ja, en lång få av några viktiga treor här i den här kvarten. Sen de sorterar ut vilka de ska hålla i försvar. Marinkovic passade istället för att gå upp där. Jag tror Köping hade miss i försvaret. Marinkovic fick bollen i ett bra läge men valde att passa av den istället för att skjuta. Och bollen gick ut över kortlinjen. Grant tar upp bollen för Köping. Och han går hela vägen med en poäng. Nu är ledningen ner på 60-54 med ställningen. 4 minuter och 30 sekunder kvar. Tar retur. Abbas tar returen och ger bollen till Duric. Nu har man chansen att komma riktigt nära den här matchen. Robert Duric gör
gör det här till en 4-poängsmatch. 4 minuter kvar, 60-56. Publiken försöker få igång hemmaspelarna. Robert Gurus ligger hårt på Ismail. Ger honom inte en lugn stund. 10 sekunder kvar av anfallet. Fick tyvärr öppning. Och där räddas man av en faulavblåsning. Faul på Sund. Men ska se om domaren tyckte att han sköt. Ja, är bollen i sidan. Inte skott. 14 sekunder kvar på skottklockan. Köping byter in. Sekai. Eftersom det blev foul, då gick skottklockan upp till 14 sekunder igen. Köping kan inte släppa de där returerna man gjorde förra. Nu får en chans till. Han missar och nu då. Sekai tar retur och Grant sätter. Nu är det stök där under korgen. Köpingspelarna har problem med Marinkovic. Abbas Ibrahim skjuter en airball. Micke Axelsson tar bollen. Den går till Grant som tar en trea. Han skjuter en airball till. Nu är man, har man lägen men man slarvar i anfall. Abbas Ibrahim skulle revanschera sig. Han var arg. Han har fått en armbåge i huvudet och så sköt han en, ett dåligt skottval helt enkelt. För bråttom med det skottet. Men nu är det dags för försvar igen. En trea, den är lång. Mikael Axelsson tar retur. Mikael Axelsson skjuter trea. Han menade nog inte att skjuta planka. Jag tycker inte att det var ett rätt skott att ta. Men så länge bollen går in. Ja. Ett gammalt djungelordspråk. Så ställningen är 60-59. 2.48 kvar. Köping har kommit i fatt här. Framförallt genom bra defense och några individuella insatser framåt. Men som sagt, 2.48 kvar. En minuts ledning till, eller en poängs ledning till Helsingborg. Och som ni ser... Oh, nej, det syns kanske inte, men om man tittar på resultattavlan så 2-0 i foul till Köping. Det är inte, nära lagfoul för något av lagen i den här kvarten. Det blir mycket intressant att se. Mycket intressant att se hur man försvarar här. Om man i Köping väljer att tidigt faula för att stoppa klockan. Jag tror om Helsingborg kommer vilja hålla i bollen. Om Helsingborg kommer hålla för långa anfall eller om man kommer spela på som vanligt. Nyss för anfallet tog man en tidig trea och det var inte tränaren nöjd med. Robert Djuric gav en stil där också som passning till Grant. Nu söker kroppskontakt, missar. Mikael Axelsson tar bollen. Och Köping får nytt anfall. 10 sekunder kvar på skottklockan. Robert Djuric. Mikael Axelsson tar det tur. Och Sekai tar bollen och får i den. Köping leder. Man fick tre chanser. Man missade tre skott. Men Sekai tar bollen och stoppar i den. Och med 1.50 kvar går Köping upp i ledning. Bra defense där av Sekai. Fiskade lite offensiv foul. Men hon klarade sig. Abbas Ibrahim gör det också. Man släpper där. Och dåligt hjälpförsvar och Helsingborg tar åt i ledningen. 62-61 i Helsingborg. 1.30 kvar. Äntligen tänder matchen till. Oj, domaren blåser foul. Där hade Köping tur. Grant gick upp i luften. Och när man går upp i luften måste man antingen skjuta eller passa.
Han valde att passa. Ja, det blev kast, inkast i sidan då man bedömde att det inte var skott. Då man ändrar sig. Det här kan vara första gången jag ser att det lönar sig att klaga på domaren. Lotte förklarade regelboken för domaren som gick in och ändra, bedömde att det var, han gjorde om sin bedömning. Och Grant får chansen att kvittera och ge Köping ledningen. Bra intensitet här sista minuten i den här matchen. Det tog lite tid, men nu har de kommit igång. Och han sätter den. Viktiga straffkast. Köping har missat en del redan under matchen. Man har inte råd att missa nu. 62 lika. Och Grant. Och den går i och Köping leder. Köping leder. 1:20 kvar. Till och med lite publiks liv här i Karlbergshallen. Åtta sekunder kvar på skottklockan. Och Robertino Djuric med ytterligare en stil. Går han hela vägen. Robertino Djuric! Är det imponerande försvar av Robertino Djuric. Imponerande match av Robertino Djuric. Oavsett hur den här matchen slutar så är det matchens lirare. Min uppkoppling här är havererat lite så jag kan inte se live stats. Men jag skulle, det kan vara så att Robertino Djuric har en dubbel-dubbel i stil och poäng. Och den kombinationen har jag vetligen mig inte hört talas om. Jag ska kolla, vi får statistik efter match. Då ska jag kolla in på väg ner till intervjun med Jotte. Förhoppningsvis för Köpingsborna en segerintervju. Men det Robertino Djuric har gjort idag med spelsinne i försvar och snabba händer. Men även att han får i bollen är mycket imponerande. Köping leder med 65-62. 59 sekunder kvar av matchen. Ordinarie speltid. Det är oavgjort. Blir det som vanligt i basket förlängning. 5-minutersperioden. Nu vet jag inte vad som händer, men bollen är igång. Marinkovic med Micke Axelsson. Han blockar! Ja, Robertino Djuric har en block också. Ja, det är imponerande. Och Sekai sätter upp ett anfall. Låter sekunderna ticka lite. Nu kommer Micke Axelsson komma upp på en screen. Sen borde han väl rulla själv. Men Robertino Djuric missar. Det är 25 sekunder kvar. Inte släppa en trea här. Och den går in. Och Köping tar timeout. Det är 17 sekunder kvar. Köping leder med 65-64. Jag ställer mig upp här. Nu kommer ju Helsingborg har bara en foul. Så Helsingborg kommer faula jättemånga gånger nu för att Köping inte ska skjuta. Och så länge man faular och inte Köping skjuter så blir det inga straffkast förrän den femte lagfaulen. Så vi kan räkna med 4 snabba foul. Ja, vi kan väl egentligen räkna med 5 snabba foul då. För varje foul som kommer nu får Köping bollen i sidan. Då tippar jag på att Helsingborg kommer försöka stjäla bollen. Och misslyckas med det så kan jag räkna med en foul. Det kommer bli många avblåsningar här, sista 17,7 sekunderna. Jag har inte hört dagens publiksiffra, men den ena halvan av hallen är välfylld. Och sista 5 minuter under den här matchen har Köping bjudit upp till bra basket och bra intensitet. Och Helsingborg tycker jag har väl egentligen varit bättre än Köping i stora delar av matchen. Där kom första foulen. Det gick en sekund. Ni kan ju själva räkna hur lång tid det tar
från att Köpingsspelarna får bollen tills det blir foul. Det ska bli intressant att se om någon Köpingskille vågar skjuta så fort de får bollen, för de kan ju räkna med foul. Foul, det var det andra foulen. Gick en sekund till. Så ni kan ju fortsätta räkna. Det kommer komma två snabba foul till. Kan nästan tycka att någon Köpingskille ska skjuta så fort de får bollen. Nej, det kom det ingen foul. Det kom det ingen foul. Där förlorar de matchen. Ja, det är 10 sekunder kvar. Ska inte säga att de förlorar matchen. Men domaren valde att inte blåsa foul. Så det gick till 6 sekunder den här gången. Oj, nu är det någon i Helsingborg som riskerar att dra på sig en teknisk foul. Helsingborgsspelarna vill ju att, såklart att domaren borde ha blåst. Men man måste foula. Man måste foula tydligt. Så att inte, så man inte ger domaren chansen och fria en sån där. Köping har ju inget bråttom, vill ju helst inte gå till korgen överhuvudtaget. Ja, nu är de uppe i lagfall. Nu är det viktigt att Grant stoppar i dem här. Och Köping har inte heller lagfall, så man kommer... Köping kommer också faula här. Så att Helsingborg inte ska kunna komma till ett snabbt skott. Kommer man, oavsett om Grant... får i bollen eller inte? Oh, den rullar i. Och det här betyder från Köping om Grant stoppar i den här, då behöver Helsingborg 3 poäng för att nå förlängning. Ja, och det betyder, och Köping kommer faula på en gång nu. Där kom faulen. Och från Köping inte har lagfaul, så stoppar man nu. Och Köping vill inte att det ska, att Helsingborgsspelarna ska få skjuta en trea. Han klev på linjen, Köpings boll. Och Helsingborgsspelarna vill att, säger att han knuffade. Och det är 4,5 sekunder kvar, ni kan räkna med en... Nu kommer det bli en foul. Där var han tydlig med faulen. Nu får Robertino Djuric skjuta 2. Robertino Djuric har han kylan med sig. Där hade han kunnat släppa bollen till Sekai på en gång. Men han höll i bollen, blev faulad. Det är inget fel med den. Sätt. Och Jotti var tydlig med instruktionerna. Om Djuric sätter ett av straffkasten. Då släpper man Helsingborg nu. Låter Helsingborg... skjuta trean. Han skapar i den också. Om man vänder på det här, det blir ett... Man vinner med 69-64. Hemmalagets jubel. En fantastisk vändning. Sista 5 minuterna. Man of the match. Matchens lirare Robertino Djuric. Fantastiskt försvarsspel. Bra anfall. Jag ska titta, jag ska... Ja. Jag ska gå ner här. Jag fortsätter prata. Jag ska gå ner och ta Jotti för en intervju. Ta med handsduken bara. Så går jag ner. Ska vi... Nu ska vi se här om Jotti är redo eller om man vill vänta i statistiken. Här kommer statistiken. Nej, det blev ingen dubbel-dubbel för Robertino Djuric. 9 steals och 25 poäng. Och när Jotti är redo så ställer vi oss här. Här står vi. Grattis. Tack. Satt hårt åt. Ja, det var ingen vidare egentligen match från oss. Utan, vi kom till ganska bra lägen ändå i början av matchen. Men vi fick inte i bollarna. Och då var det lätt att spelarna började tveka. Och man börjar
det blev att vi började leta lite fel och så. Men egentligen det är en period som gör att vi vinner då. Vi spelar basket sista perioden och då håller de på 12 poäng och så där avgör vi matchen. Ja, jag var väldigt kritisk där uppe. Försvarsmässigt var det väl bra tyckte jag, större delen av matchen. Sen började de skjuta i bollen. Men anfallsmässigt, så det är som du säger, fick inte i bollarna. Sen på slutet, sista fem, då blev det bättre. Robertino Djuric tog ju täten idag, han var ju den som anförde. Jag trodde ett tag på dubbel-dubbel i poängsteals, men det blev bara 9 steals. Men vad säger du om honom idag? Nej, han spelar jättebra och som du säger, han gjorde några viktiga spel för oss när vi behövde det som mest. Så att, det är liksom spelarna är till för, vi behöver... Det gäller att någon kliver fram och tar ansvar och liksom... Alltså, vi sköt väldigt dåligt som lag idag, men förutom Robertino, så att... Det är alltid någon som kommer kliva fram. Idag var Robertino och jag tycker även Kevin Grant, som har varit borta nästan i 2 månader, gör en bra fight. Och så faktiskt Micke Axelssons 17 retur. Han fick inte i bollarna, men han krigar hela tiden i försvar och tar 17 returer. Det betyder viktigt. Det är mycket för oss. Ja, han blev ju lite förbannad där. Jag tror det var här i fjärde. Det tog ju... Det visade han lite kämpavilja. Så jag tror att det tände hela laget. Men hur ser det ut nu då? När det är nästa match och hur är schemat? Nästa match är om 2 veckor nu. Jag tror det är bra att vara borta. Faktiskt, jag har varit så fokuserad på den här matchen så jag inte tänkt på det. Men vi spelar inte nu nästa helg utan det är veckan på det. Så att nu har vi tid på oss. Jag tycker att vi hade tid och vi har förberett oss bra inför den här matchen. Men jag tyckte det låste sig idag för killarna. Det är starkt att vinna ändå. Absolut. Bra lag vinner vid dåliga matcher. Jag tackar för idag. Jag önskar lycka till i fortsättningen. Ses vi nästa hemmamatch. Tack ska du ha. Tack. Västmanlands Television tackar för den här sändningen. Så ses vi nästa hemmamatch. Information kommer om när den är. Tack så mycket. På återseende. Sändningen från Basket 1:an i samarbete med Konditori Bivur.